Nej, men alltså jag kom in på ett café i Jönköping av alla jävla städer, va? Då står en tuff kille där med en blå arm. Vad fan har du tatuerat hela armen blå? Ja, det är mode nu. Det är mode nu. Är det mode nu liksom? Hur fan kommer de att se ut när de blir äldre med alla dessa tatueringar? Det är ju helt sinnessjukt, eller? Det är ju helt, det har helt flippat ut. Håller ni inte med mig? Alla gör det bara hej och bara brrrr, bara hej och liksom bara brrrr, jaha. En kaka, jaha, det är en häst. Jaha, vad ska jag ha nu? Jag har en kompis, hans son har ju tatuerat en stor jävla fet dödskalle på halsen nu, va? Han är ju fylld med tatueringar, men nu så prickar, alltså det är ju halsen som gäller. Det har ni sett själva, det är ansiktet, det är liksom tårar, det kan vara vad som helst liksom, va? Jag har till och med sett en kille att tatuera ditt glasögon liksom. Hallå, god dag, god dag. Ja, det är mode nu. Ja, visst. Så kommer han hem då med en dödskalle på halsen, den här grabben. Det har ju varit lite tjafs med honom fram och tillbaka. Han har ju attitydsproblem och vill ju vara tuff då, va? Tatueringar. Och nu då, pricken över i ett, en dödskalle här, bara pff, rakt på halsen. Och vad ska man säga som förälder? Du vet, det gäller ju fan att ta det lite lugnt och vara lite psykologisk då som förälder. Det går ju inte bara, fy, hur ser du ut? Kommer du hem till farmors 80-årskalas? Med en dödskalle på halsen. Nej, nu är det. Det här var droppen. Gå ut härifrån, fy! Då blir det ju, han kommer aldrig komma tillbaka, grabben, va? Han kommer bli ledsen och sårad och så. Då får man ju ta lite. Får man ta lite. Åh, vad fint. Du har tatuerat en dödskalle på halsen. Det klär dig. Det var trevligt nu. Farmor kommer bli så glad. Ja. Nej, man ska vara välkomnad nu psykologiskt, liksom. Vad ska man säga till sin förälder? Och det ska jag säga det också, min son. Det där nu när du har dödskalle på halsen. Det kommer ju bli mycket bättre för dig och enklare nu när du söker jobb framöver. Du har ju haft det lite svårt att få jobb. Men nu med den här dödskallen på halsen kommer det bli mycket lättare på arbetsmarknaden. Vad fan säger man som arbetsgivare? Eller hur? Du gör en arbetsintervju. Nej, det är bra, grabbar. Ni fyra kan gå hem. Det var inget fel på era CV så. Men det är dig med dödskallen på halsen som vi söker hit till Fonus. Välkommen till Fonus.